Men tjass in i helvete allihopa! 75 000, brorsan, var ju du som skulle köpa våran kanal för 100 000, emot att vi la ner något och skulle lägga upp något om dig. Men tjass in i helvete allihopa! Put the fire, put the fire, put the fire, put the fire, put the fire.